1369 i Matet B, 1353 i Matet A röd och 1354 i guld. Bara en femtedel av anställda på ett företag tar bilen till jobbet, så bil, det är en femtedel. Av de som inte kör bil, cyklar eller går, hälften, så cykel eller går, hälften. Så den som inte kör bil, ej bil, skriver jag här, det ska vara 4/5. Så cyklar vi blir 2/5, hälften, ja, 2/5. Kollektiv, säger jag, det måste vara hälften av den också. Så det är 2/5. Vad är frågan? Petra påstår att det är dubbelt så många som åker kollektiv jämfört med de som åker bil. Ja, det är sant, därför att kollektiv är 2/5 och bil är bara 1/5. Motivera ditt svar. Det här är vår motivation nu.